Jag tror att vår röst blir högre och högre för varje år, och jag hoppas att även om vår röst är ganska svag än så länge, så är vi många och många går samma väg. Vi kanske kan vara ett bra föredöme för andra klubbar. Då tror jag att vår gemensamma röst blir mycket större. Jesper, Håkan, Lankan, Simon Eriksson. Ett mittfält med Ludde, Dinne, Brune och Senne. Och då har vi Pierre och Olle. Bengt och följaktligen Sulle, Hasse, Baggen, Börje och Pint. Så startar vi då boys. Och fasta. Offensiva har vi de tre första på första toppen. Lankan, Olle och Pierre. Håkan kommer på punkten. Vi låtsas ju att vi spelar Champions League varje gång. Vi försöker göra allting till ett Champions League-event, men på gräsrotsnivå. Allting såklart med en glimt i ögat. Men för att kunna krydda vardagen lite mer än att bara mötas upp i ett solket omklädningsrum, så försöker vi klä upp oss, vara snygga och bete oss som gentlemen. Det är ju fantastisk gemenskap och roligt att se vad man kan bygga, både vad det gäller det sociala kring laget. Det är nästan lika intressant som det sportsliga, men vi tog ett beslut här för när vi gick in i förra säsongen i Division 5 att vi skulle satsa sportsligt också. Och då har det blivit oerhört viktigt just med kunna hjälpa till och ge de rätta förutsättningarna för laget. De ska spela fotboll och vår roll är att försöka jobba med sponsorer och värdegrunder som vi värdesätter i föreningen. Jag försöker ju, alltså min bestämda målsättning med fotbollen i klubben är att jag ska tillföra någonting. Och det kan vara alltså att vara den 18:e mannen på träningen som gör att vi är 9 mot 9, och att göra det på ett sätt jag tillför kvalitet med mitt fotbollsspelande. Det kan också vara som här att jag bär hörnflaggorna eller se till att alla mår bra och att man tar med sig en tårta till någon träning, eller att man är ett föredöme på olika sätt. Det är mest så jag försöker förhålla mig, och det är ganska skönt att vara i en fotbollsmiljö som är någonting helt annat än som man är till vardags. Alltså, i grunden är det väl samma tjusning som alla andra sorters fotboll, att man går till en match eller en träning utan att veta riktigt hur det ska gå. Det är själva grunden. Alltså, kärleken skiljer sig inte väsensskilt, utan den är samma sorts kärlek fast på väldigt, väldigt olika sätt. Här är det också hela den sociala saken som är så oerhört viktig, att få bygga någonting ihop med många andra som man är väldigt, väldigt olik på väldigt många sätt, men extremt lik på väldigt många andra sätt. Vår grundare heter Per-Jarle Hägglund. Han grundade klubben och han hade många väldigt bra idéer, sunda värderingar. Och en av dem var att trycka ge rasism med rött kort på norska på våra tröjor från första match i våren 2008. Vi stödjer organisationer som vi tror på, och vi vill kunna verka i den grad vi kan. Tidsmässigt tyvärr inte så mycket som vi vill än så länge, men att kunna vara en representant för någonting bra, och rasismen är någonting som vi har valt som en av de hörnstenarna i vår klubb att försöka stå emot. Blev värdegrunden av glädje, harmoni och värdighet, och vi har hela tiden jobbat med det, både vad det gäller det sportsliga fair play-delen, men också att kunna vara med och bidra och stötta Röda Korset till exempel. Det har vi gjort, och vi har dem som vi har deras logga på våra byxor eftersom vi sponsrar dem varje år då. Och likadant den här kampen mot rasism tycker vi är oerhört viktigt att ta ställning och verkligen visa att ingenting sånt där är okej. Så att det är någonting vi jobbar med hela tiden och som vi verkligen vill lyfta fram. Man får hålla isär, det finns ju en stor rasism och väldigt tydlig och definierad rasism som är den här. Den ideologiska rasismen, och den är väldigt enkel, det är bara att säga att de kan dra åt helvete. De har inte kring vare sig fotboll eller livet att göra. Det som är mycket svårare är den här vardagsrasismen, den lilla som för sig kommer i skarvarna, i sättet man pratar på eller sättet som man förhåller sig rent allmänt till de som är,
som är annorlunda. Och där är väl, det är både mycket svårare och mycket viktigare att förhålla sig. Och jag upplever i alla fall att vi försöker ha en väldigt medveten linje kring de sakerna. Att vi är omhändertagande, vi är väldigt öppna. Vi ser det som en stor kvalitet att människor i våran grupp är olika vad gäller liksom kulturer, vad gäller religioner, vad gäller raser för all del. Det låter banalt, men jag tror inte att det är särskilt banalt. Vi vill ju kunna förändra någonting också i Stockholmsfotbollen och totalt sett i den svenska fotbollen. Vi vill ju kunna vara ett gott exempel där ute, att kunna uppträda på ett bra sätt, korrekt, med raka ryggar, inte dra på sig en massa onödiga gula kort, att försöka inte låta känslorna ta över och bli osportsliga, utan kunna uppträda på ett bra sätt och vara en bra representant och vara det på många sätt, inte bara på planen utan även utanför. Vi är måna om att lyfta fram vårt varumärke i grunden, och kan vi då dessutom förknippa med ett positivt varumärke med kampen mot rasism, så tror jag att det kommer att, eller jag hoppas att det kommer att vara till hjälp i det långa loppet. Jag tycker att det är värt att fler föreningar tar just den kampen och den striden och visar var man står. Det är många som kanske inte tar ställning utan bara fokuserar på andra saker, men jag tycker att det är en viktig del i alltihopa. Jag tror att de flesta klubbar har ett liknande tankesätt. Alltså, jag tror att väldigt många klubbar, om de gick tillbaka och började fundera varför gör vi det här, skulle säkert också kunna tänka, okej, kan vi stödja en organisation, kan vi aktivt jobba med någonting som ger någonting tillbaka till samhället och skapar en bättre plattform för våra unga, så tror jag fler skulle göra det. Men idag är det en brist på det i stort i de klubbar som finns ute i Sverige idag, alltså den stora massan. Så vi inspirerar gärna andra klubbar att följa vårt exempel. Jag brukar säga att drömma är gratis och vi har alla drömmar i livet. Jag tycker att en av våra drömmar är att nå så långt vi kan med det här projektet rent sportsligt. Men att få med oss hela gänget, alla som har spelat i laget tidigare, att alla kan hjälpa till eller att kunna bidra på något sätt med sin kärlek till klubben. Men efter det så ser jag gärna att laget spelar i Champions League om 10-12 år och möter Real Madrid eller Barcelona. Och jag ser det inte som omöjligt alls, utan historien kan upprepa sig. Vi har haft svenska lag där uppe tidigare och jag ser ingenting som omöjligt.